Vehirati. Och här har vi då en konjunktion vav tillagd i början som betyder och. Och sen har vi en kausativ form av verbet att ta bort. Kausativ kommer från engelskans cause, så det handlar om att orsaka något. Och det är i första person, singular, gemensam för både maskulin och feminin. Så det är den som talar här då som ska orsaka att ta bort något. Rechev, som kan betyda vagn eller vagnar. Med Efraim och första bokstaven här, mem. Det är en preposition tillagd i början som betyder från, och Efraim då. Vesus, återigen konjunktionen vav tillagd här i början som betyder och sen sus, häst. Mirushalaim, återigen mem tillagd i början, preposition som betyder från. Jerusalem, Jerusalem då. Venichreta, återigen vav, konjunktionen och tillagd i början. Och sen har vi då en nifalform av samma verb som i början här då, att ta bort. Men nifal betyder att handlingen som det talas om, borttagandet, utförs då på den eller det som det talas om, och det kommer efter här i versen. Så detta ordet här kan översättas som och skall bli borttaget eller skall tas bort. Keshet, båge, alltså vapnet, pilbåge, men det är också intressant. Det är samma ord som för regnbåge. Och det här är intressant, för det här ordet för ta bort, det förekommer då efter syndafloden då, att aldrig mer ska människosläktet tas bort, och jag ska sätta min båge i skyn, alltså regnbåge. Så de här två orden här, de förekommer alltså nära varann i Första Moseboken kapitel 9, tror jag det är. Bara ett par tre verser ifrån varandra. Milchama, som betyder krig eller slag. Vediber, återigen en konjunktion vav tillagd i början. Och alltså, diber skall tala, och det är då i tredje person maskulin och singular. Så det är han som det har talats om i versen innan. Jerusalems kung, Sions kung, skall tala. Shalom, vilket man ibland translittererar som shalom utan att översätta. Men som översättning kan det betyda fred eller frid, också vänskap eller helhet. Lagojim, och här har vi en preposition tillagd i början, lamed, som betyder till. Så Jerusalems kung skall tala shalom till gojim, som kan vara folk eller nationer, speciellt då främmande nationer utifrån Israels perspektiv sett. Umashlo, och här har vi återigen, eller inte återigen, men vi har vav återigen vav tillagd i början, fast det är en annan vokalisering här, men det är samma konjunktion och alltså. Och sen har vi också ett pronomen tillagt på slutet för tredje person maskulin och singular, alltså hans. Och
Så Umash Lo kan betyda och hans styre eller regering. Men också och hans liknelser. För rotverbet här, alltså det verb som det här ordet härstammar ifrån, kan också betyda att tala i liknelse. Så hans styre eller hans liknelser ska vara miyam. Här har vi återigen den här prepositionen mem i början som betyder från, och yam betyder ska vi se, det är hav. Hav är det. Men det kan också vara en stor sjö eller en stor flod. Något typ av vatten i alla fall. Något större vatten. Från något större vatten. Ad till och yam, och återigen yam. Så från hav till hav eller från något större vatten till något större vatten. O mina har, och det här är intressant. Här har vi återigen vav här som betyder och, konjunktionen till, och tillagd i början. Och mem också, prepositionen från, tillagd. Och sen har vi nahar som är det ordet för det djupet som omgav Jona. Det är samma ord nahar som återkommer här. Så o mina här kan översättas och från havets djup eller från Jonas djup. Ad till af sej arets. Och af sej, det är du, i dual form, och det betyder de yttersta delarna av något. Arets, jorden.